svenskarna ställer upp innanför det lettiska straffområdet. Zetterberg i alla fall vid hörnan. Det är en kort på Sundgren. Där kommer Dahlin. 1-0 Sundgren till Martin Dahlin. Och det där ställde lätterna totalt. Ja, de måste ha en spelare så med framför Sundgren som lägger en framför en bakom. Nu hade de bara en bakom. Det innebär att Sundgren kan springa fram och möta bollen. Och han har ingen chans för försvarsspelare att kunna nå den där. Och Dahlin kom ju perfekt. Det är viktigt att de får ett mål så pass här tidigt. Marcus ska se här på reprisen igen. Vi ser framför Sundgren. Finns inte någon där. Han springer fram. Det är Mild som rycker. Skapar luckan. Och han ser att han lätt når den bollen. Där kommer Dahlin perfekt. Mycket bra variant. 100% utdelning också. Det är viktigt som sagt att de får ett mål i början. För ju längre tid det går, så det riskar att de blir lite otåliga kanske. Och det blir lätt att de stressar upp sig och spelet fungerar inte alls. Det är de två lagen som leder den lettiska ligan. Konto före Daugava. Båda alltså från Fika. Bra brickning från Kenneth Andersson till Dahlin. Roland Nilsson fyller på högerkanten. Kan vi få en boll dit också? Ja då. Kenneth Andersson vid straffpunkten. Stefanov. Och där och här är Kenneth Andersson. Ja, jajamän. 2-0 till Sverige. Kenneth Andersson. Med lite tur skulle jag säga. Det är lite dåligt ut på backen. Upp till botten där. Den har så hål i luften där på mållinjen. Då skulle han alltid räddas. Fick inte riktigt till nicken, men det räckte den här gången. 2-0 till Sverige. Målvakten som 0 i Riga. Bara oavgjort dock hemma på Malmö stadion. Rimkurs. Får han skottläget? Rimkurs. Avlistar Bengt Andersson och det var inte mycket för honom att göra på den kanonen. Ja, det är som jag sagt här, det syns lång väg, det är allt samma fart och fläck på svenskarna här. Det är okoncentration som gör det här. Mycket onödigt att låta dem komma in i matchen på det här sättet. Och det är inte så lätt att vända på detta heller och komma tillbaka i samma för första halvlek. Så nu är det öppen matchen. Sverige måste få igång benen igen, måste få lite bättre aktivitet och rörelse både i anfallsspelet och försvaret. Han får ju en kanontrappa på det skottet här. Och Bengt är chanslös. Det kan man inte lasta honom för. 10:e matchminuten av den andra halvleken. Och letterna är tillbaka i den här tillställningen igen. Som ju dominerades fullständigt av Sverige den första halvleken. Och mentalt är det ju så här nu att svenskarna då som har...